Jag pratar på nu, Det är bara kort. Vi ska släcka snart. Vi är från Scenonet Göteborg. Vi sitter på en fantastiska lokaler. Vi har en fantastisk kock här som har gjort våra kräftor här. Då. Vad heter ni? Gunilla heter jag. Gunilla, vi måste anlita henne som kock i Scenonet i fortsättningen. Ja, just det. Ja. Och vad gör ni här då? Smakar det gott här? Mycket gott. Mycket gott här, ja. Lars Forsberg, vad gör ni här? Ja, jag är här och tittar och stöttar och får kontakter. Ni äter kräftor, ser jag. Smakar det bra? Ja, men fantastiskt. Kräftor är bästa saker. Ja, ja. Så vi, och en Dander. Får vi inte i Stockholm. Nej, en Dander. Kan vi hälsa hem till era vänner, va? Här. Var kommer ni från då? Jag är göteborgare. Göteborgare, ja. Vad trevligt då. Fast inte hörs inte. Nej, här är vår kära vän Lilian också. Hon gillar också kräftor här, va? Okej. Vi sveper rummet här, va? Hälsningar från Scenonet Sweden, Scenonet Göteborg. Tack för oss. Nu kan vi släppa.